Va? Där, filmar. Det är klart. Den här biten är fan. Här jag har sett här förut i mitt bord. Jag lägger upp det på YouTube så. Hjälmmontering. Den här går skit. Sen när ni flyttar in dit så jag ska lägga mig och sova över. Nej, Glöm inte den vi där. är överens. Ja, men den där behöver inte jag ha. Säker. Ja, men det vet jag vad en går. Einstein. Ni gör den. Men vad är det här för? Du sa att du visste. Jo, men alltså, vad gör den för nytta? Den ska säkert sitta här någonstans. Kolla killen där nu. Ser grymt. Och på hela veckan. Det är fantastiskt. Vart är fel? Alla baser var parken. Den ska sitta sådär. Ja. Skönt. Ja. Nej, så. Om man hittar i 10 år sedan till kontoren. Jag ska se. Och så undrar. Och nu är det snart 2 minuter. Ja, men står du där då? Ja. Så. Den står. Du hittade det. Vad ska den här då? Den var en fet jävla kille. Nej, det är Jag tror det bara går rakt Kurs upp. är där. under befintligt. Under det här huset. Fan, kurs är ju Sen har tappat tålamod där. Så. slänga skiten i papper. Nej, det är lugnt. Ja, det är stora matsalen. Då åkte det några åker sedan. På något sätt måste den där in där. Now we're on the game. Nu. Då ordnar det sig. Vart är du rätt nu? Ja, lägg ut den här på Bluetooth för det på sig. Jag ska det. När du blir klar någon gång. Det var ju bra det här. Det var ju från noll. Ja, det är grymt. Ja, inget kaffe. 3 minuter nu. Jo då, det är upptrycket. Så. Får du ta på igen så får vi se att... Sen det funkar. Jag tror det. Den kan du få med. Den gäller? Jag fixar med. Har du en sån där? Ja. Med... Nej. Det kommer ta så länge till. Han har hållit på nu ett tag. Jag skulle lägga ut på YouTube. Vad jag skulle få? Hela hjälp? Vad är den där? Ja, visst. Det passar till din hjälm. Ja, säkert. Alltså nej. Funkar det nu då? Ja, den är på Weissing. Du måste ju ha en sån där till den där. Vad fan ska du med glajjorna till? Va? Vad ska du med dem där till? Skyddsglajjor. Du sitter på laptopen i kontoret. Nej, men det... Sitta sådär tajt. Du råkar peta sig över. Men det är snällt. Ja, med pennan. Fan, det stämmer inte. Du måste ha en sån här insats till den här också. Ja, jag vet. Ja, vilken tid att ta på sig. Han hade köpt servenät. Typ som Kina-puppar. Okej. Ja, nu jävlar. 1000 gånger värre. De här de brukar använda på fotbollsmatcher. Ja. Som smäller. Man drar den på tändstickstassen så börjar den så här. Han stod där med en vägg. Nu är det klart. Är det klart nu? Säkert? Bra väder.